Hejsan alla små glada där hemma. I förra avsnittet fick vi se när tomten skriver en brev. Vad ska han brevet till? Kommer han att bli utsläppt? Här kommer del 18. Hej tomten! Rolf, släpp ut mig! Nej, tyvärr. Det går inte, men jag har ett brev till dig här från den nya tomten. Varsågod! Rolf, gå inte! Vad kan detta tänka svara då? Hej din gamle räv. Nu är det jag som bestämmer här i Tomteland. Barnen kommer inte få några julklappar. Vad hemskt! Jag måste göra någonting. Jag har skrivit ett brev tillbaka. Jag ska försöka få hjälp. Vilken tur att jag har min penna här. Sådär. Nu får jag bara hoppas på att Ralf kommer tillbaka. Årets sista tävling i vinterspelen är nu snöbollskrig. Klara, färdiga, kör! Ralf är nu ute. Spänningen är olidlig. Vem åker ut nu? Nils åkte ut. Nils, du är ute. Spänningen... Kasta på Nisse. Jag vill inte kasta på Nisse, Lina. Du måste! Vi vill dela på första priset. Yeah. Okej. Okay. Nisse och Nisselina delar på första priset. Yeah. Gratulerar.